december idag. Ja, ja. En övning som hjälper dig att hitta avslappning i fot och fotled. Och flytta rörelsen upp i bål, höft och rumpa. Mm. Så du ställer dig helt enkelt på sidan så här. Kan jag ha skorna kvar? Ja, du kan ha skorna kvar. Så ställer du dig helt enkelt med och låter fotleden bara hänga så här. Ska jag stå mitt emot dig och testa? Ja, kan jag. Och hitta liksom draget upp mot rumpan så här. Och träffa marken. Blicken rakt fram. Och träffa marken med en helt avslappnad fot. Så du känner att det blir som en lavett så här. Ja, just det. Så du hittar hela motoriken och rörelsen här uppe. Så det ska bli som en lusing, för rörelsen sitter här uppe. Och så är fotleden och foten helt avslappnad. Ska man göra något med armarna eller? Du kan följa med så det känns naturligt. Gud vad vingligt. Men att du hittar träffen här, att det blir som en... Det hjälper dig att skapa den här auberginen. Var det verkligen aubergine, Fredrik? Var det en aubergine? Ja. Eller en sexleksak. Ja, aubergine säger vi för säkert skull så inte Instagram blir arga. Kör den, en minut höger ben, en minut vänster ben. Visst är man lite stabilare på något ben ofta? Vi är ju inte liksidiga. Nej, för nu var det jättestringligt. Det kan du reflektera över. Det kan jag reflektera över. Ja, vad du känner för skillnad. Just det, ska jag prova på det andra benet också?